Ja, Det är ju franska revolutionen som vi ska grotta ner oss i. i det här fördjupat. Och framförallt är det tre delar. Först ska vi prata om Marie-Antoinette. Drottningen som genom karikatyrer användes som symbol för att rasera bilden av monarkin. Och sen, den gemensamma fienden. Varför är det så viktigt för en revolution att ha just det? Och Det här gäller ju inte bara franska revolutionen. Slutligen ska vi prata om revolutionskalendern. Ja, Det är faktiskt roligare än vad det låter. Och Den här gången så har vi med oss en historiker och expert på hov som heter My Och Bredvid sitter Magnus Järnkrok, också historiker och en, en nörd i detta ämne. Som han själv säger. Bra där! Vi behöver mer nördar. Välkomna, är ni båda två. Vi tar det från början och dyker direkt här in i det franska hovet i allmänhet- och i Marie-Antoinette i synnerhet. Vem är Marie-Antoinette? Hon var född som österrikisk prinsessa mm. och gifte sig bort som tonåring med den franska kronprinsen Ludvig XVI. Var hon lycklig Nej. här och då? Nej. Ajda. Men jag tror inte att det var någon som förväntade sig att en prinsessa och en drottning skulle vara lycklig. Utan hon hade ett stort ansvar. Mm. Och I det ansvaret så, så ingick det att vara glamorös och spendera och mycket var... pengar och att också spela ut så här, hovets medlemmar lite mot varandra och som drottning också ta en, liksom en maktposition. Just det. Varför tillskrivs hon så mycket? då- Alltså, hon blir en symbol, tror jag, ganska symbol för att hon är så pass stark i sin personlighet. Hon är den som vet hur man bygger allianser- och hur man konspirerar och, och hittar eh, allianser på olika håll. Det är hon som förstår det intuitivt nästan. Det. Och det gör inte hennes make. Och så har du symbolen, det flärdfulla Versailles- allt hon har drabbats av innan revolutionen. Hon blir ett lätt mål som en stark kvinna i 1790-talets Frankrike. För starka kvinnor det var problematiskt på 1700-talet. Okej. Okay. jag berättar om Vad, vad blir de för symbol när det börjar hetta till? här? Hon blir symbol för dålig makt och dålig auktoritet. för kung och vad är de de egentligen? Men de är liksom den främsta familjen. bland. De ska vara förebilder för andra familjer. och hur andra familjer ska fungera. I, i den mediala familjebilden så är det mannen som ska... Stå över till Mannen som ska leda, och så ska kvinnan stötta mannens makt. Hon blir liksom en symbol för allt som var fel, och han var den här monarken som vi behövde göra oss av med. för att ja, gå vidare. Vad gör hon då när hennes stjärna börjar dala lite här i, när revolutionen drar igång? H hur reagerar hon? Hur agerar Hon Hon orkestrerar medierna. <laughs> okay. Hon drar igång en liksom positiv eh, propagandakampanj Bland annat genom att låta sig avbildas. Det här är en jätteberömd tavla av Elisabeth Vigée som visades på Paris -salongen. Och Det sågs kanske av menar, tiotusentals besökare som gick till salongen. för att se den här tavlan. Och så det här är hennes sätt att nå ut till en stor del av allmänheten och visa att jag är trebarnsmor. Precis. <laughs> Fyra, faktiskt. för det Den tomma eh, vaggan tillhör hennes... Av Lina, dotter Sofie. Ja, just det. Oj. Det är framförallt framförallt som mor som hon framställer sig. Ja, just det. Den, go den goda moden. Inte moden som är ute med sina och spenderar allt för mycket pengar- utan att hon bär upp de idealen. Den... Lyckades som jag det här då? Nej. <laughs> men hon kanske på ett sätt borde. Att om, om vi jämför en moder på 1700-talet- i en miljö med en moder idag- så kan du inte riktigt jämföra med det. De har egentligen inga stora förväntningar- att träffa sina barn- under större tider. Eh, så att, att hon träffade sina barn mindre än vad vi skulle förvänta oss. idag gör det mm. Men om man jämför med henne samtid så visade hon visade upp ganska många moderskapsideal. Hon försökte liksom amma sin första dotter. Det gör inte många aristokratiska mm. kvinnor. Eh, och hon tog sig tid för sina barn och lärde dem saker. och spelade mm. spel med dem hon, hon, hon brydde sig uppenbart om sina barn betydligt mer än de flesta. på sin samtid, Just det, det. Men då använde man sen istället det mot henne, och Man sa att hon hade ett dåligt inflytande. För just Hon är ju prinsessa från ett annat land. Det blir politiskt känsligt sen i, i under franska revolutionen när Österrike förklarar Frankrike krig 1792. Just det. Så Då befinner hon sig där som representant för Österrike. fast Hon har levt nästan hela sitt liv i Frankrike. Hon levt nästan hela Frankrike. är den som man inte riktigt vet om man kan lita på. Ja, då. Precis. Okay. Det som motståndarna gör här, eller massa kallar ska kalla det, det är att nu börjar ju de rita karikatyrer av bland annat hovet och, och, och Marie Antoinette. V, v, vad betyder det här? Alltså det här betyder ju att när man, när man, det är mycket pornografiskt innehåll, väldigt mycket pornografiskt innehåll, man blir chockerad när man ser de här bilderna. Och vad man på nästa gör är att, att monarkin är ju helig. Kyrkan, och religionen och monarkin de hänger ihop. Det är en mm. och samma. För att kunna störta monarkin som politisk institution så måste du ta bort det heliga. från dem. Och det här blir som ett sätt att göra det. Jag avbildar det hela pornografiskt. Mm. Och Då faller det. Det, det. det är i alla fall tanken. man tänker sig. Just det. Och vi har ju faktiskt hittat en bild också från franska nationalbiblioteket, ritad 1791. Vad är det här för karikatyr? Oh, på den tiden, då, 1791 så behövde man ju ändå läsa för att kunna tolka bilden. Det. Så att de, det var inte så att de bara lämnade en bild, där så förstod alla... Wow. Vad det så. betyder nej. och vad det står för? Precis. Men all, så allt står där nere egentligen. Ja. Men det ser ju inte vi nu, My. <laughs> förklara! vad är det, vi ser? Det, här, det här är kungen, antar jag. Han står till vänster om Marie Antoinette. Vad är det som är så fult med honom? Han, ser ja. väl trevligt. Han står inte i mitten av bilden. Mm. Eller hur? Det är hon som gör. Det är mm. hon som är huvudpersonen här. Och hon stöttar sig på, på Axel von Färsen. Alltså den här svenska greven som man förmodade var hennes älskare. Men de var ju då förklädda. Så han är kungen i utklädd till, eller förklädd till, kock. Ja, är alltså köksknivar vi ser någon sorts förkläde där. Alltså, så har han har han någon, lite, någon liten fisk eller någonting under armen. Det är en eller? gris. Det... Är, det, det, är, det är en det är liten kulting. Okej. Okay. Ja ja. Men det är väl inte så farligt att visa hur de gjorde när de skulle smita. Ja, fast för, för, kungen, för kungen. är det där efter precis efter den här flykten, då börjar propagandabilderna om kungen komma och då avbildas han väldigt ofta som gris. Eh, så att de saker som var skärmer med honom innan revolutionen, att han var Godmodig, han, han tyckte om mat och var en glad kille. Fryntlig och rundlätt. <laughs> och rundlätt precis. Det blir negativa ideal. Nu blir det frossa och du lite dum som en gris. Okay. Så där, så att... Och Varför har von Fersen gjort ben eller vad det kan vara? Det Det kan man ju undra. Mm. Det är en bra fråga. Jag tror okay. att det är en satyr eller en faunus. Det är en koppling till naturen och erotik. Ja, en förförare ah. i skogen. Det är min gissning. Men... Ja, precis. Och så finns det några kurtisaner runt omkring. Ja. alltså Det, här är, det visar då, dålig makt. Och kurtisaner för det är, de, det är de som de älskar, älskare, ja. ja, och, och prostituerade... Ja, Okej. Okay. Alltså god eller dålig sexualitet är ett sånt viktigt tema i revolutionen. Alltså, en, en god typ av sexualitet var också ett gott par, alltså god makt. En god typ av auktoritet. Marie-Antoinette sa att hon inte var med sin man, utan hon var med färsen. Hon uppmuntrade då andra i sin omgivning att, att också ha en, liksom en friare sexualitet. Och Det betyder då dålig politisk makt. Men, men det som är ovanför? Här, de tre figurer som är ovan det till sig är lite underliga märkliga för mig. i alla fall. Ehm, för det, alltså det, är, det är superspännande, det är stor, men jag måste läsa. Ja, ja, det är... <laughs> ehm, jag tror, jag, jag tror jag är här under. Ja, för det som är ah, roligt är att hon, hon står på den goda tron. Hon, mm. hon står och får eh, råd från den örnen. Fast det där är ju örnen. Det, kanske, ja, precis. det där är örnen, precis. Ja. örnen. Som är då den symbolen för hennes födelseland. så det. Det viskar staritiska. i hennes öra. Ja. Väldigt subtilt. <laughs> ja. och, och Det är inte bra, såklart. Det är ett förräderi. Det är ett förräderi. Okay. Ja. Mm. Just det. Och sen har vi några religiösa figurer också. Och de vill ju återigen smutskasta kyrkan i det här fallet. Ja, jag fick en idé, Magnus. Här, vem är den här i här röd, den här röda kappan där? Jag, jag blir ärligt talat osäker på exakt vem det är. Men det är symbol för, för katolska kyrkan, uppenbart. Ja. Det är ja, men två... det är påven. Det är påven. Mm. Mm. Det, det är påven. Mm, I så fall. Det, det, någon av dem är påven. Mm. Men om det är apan <laughs> eller om det är demonen, det är jag osäker på. Men det är ett katolskt kors i alla fall. Men hur, mm. skulle, hur skulle vanliga allmänheten kunna. Förstår det här? Då? Gav den resultat? Detta? Alltså, alla de här karikatyrerna är svåra. För De måste liksom vara på två nivåer. Vem som helst ska kunna plocka upp den och se att Marie Antoinette är en skurk. Mm. Men de som förstår de ska kunna tolka även symbolerna. Och Många av deras betydelser har vi förlorat. Så Det är mycket gissningar. vi gör. Men Det är alltså två nivåer. En som är enkel nivå, vi ser vem som är skurk, vem som en god, men det finns också en nästa nivå. där de, och den här de... Den här avbildningen är full av dem. Ja. Det händer mycket som helst. De nyanserna det är för de bildade, de som verkligen är insatta. Jag tänkte bara Som avrundning på det här, vad säger ni? Var hon ett offer eller var hon en förövare? Det är inte så svart och vitt. förstås. Nej. Det är att tillskriva en person för mycket. Ja. Mycket, precis, hon, hon har egentligen fyra stora anklagelser mot sig. Hon är lössläppt i hon spenderar mycket pengar att hon förråder landet mm. att hon konspirerar i hovet. Eh, det är hennes fyra anklagelser. Och det ligger ett korn av sanning i allihop. Hon har en, sannolikt en, någon slags relation med Axel von Fersen. Hon konspirerar absolut med den politiska eliten i Frankrike. Hon spenderar mycket mycket pengar och hon har kontakt med sin, med sin bror i Wien. Mm. Så det det finns ett korn av sanning i det hela- men det blir ofta så att en kvinnas styrka hennes förmåga att hantera det här, blir det de angriper henne för. Mm. Det, där, det är det man måste sänka mm. hos henne. Och För Maria antoinette slutade det ju inte så lyckligt. inte. Och revolutionen är lyckad. Eller? Vad är det som det händer nu, då? När, när Frankrike på något sätt har förlorat sin gemensamma fiende? Det som sker är att de här grupperna som var enade i ett mål... Vi ska införa en republik, vi måste avsätta kungen. De står där plötsligt. Vad gör vi nu? Och Då vänder de sig mot varandra. Vi var, vi var överens om det här, men vi inte är inte överens om vad nästa steg är. Och då börjar stridigheterna. Men det var ju demokrati, folkstyre, alla ska få med. Vad hände, Mi? Alltså, nja. Nej. Snarare, Man kan jag säga att man... När, när, Kungaparet var avrättade, eller monarkin var avrättad. Då skulle de förändra på riktigt, inte bara symboliskt utan faktiskt. Och då ska det mycket djupare. Då ska alla vara med. Det är mycket, mycket större åtagande egentligen- än att byta ut makten. Så det här att Vi tycker att vi är överens om att någonting är dåligt och så tar vi bort det. Då är man börjar man på noll. Liksom. Vad va, va gör vi nu? Och det, det är ett otroligt klassiskt drag med revolutioner. Jag kan nästan inte komma på en enda som inte slutar där. Först är vi alla överens om vi ska störta, mm. och sen börjar vi bråka. Mm. med varandra. Mm. Eh, ofta förfall, De flesta revolutioner faller i det skedet. Det här mm. kommer inte gå ihop- för Det Vi är för mycket osams. Alltså, när man gör en tabula rasa, alltså när man <laughs> börjar om i samhället med ett vitt ark, det är det som revolutionärerna vill. Då kommer ju olika grupper och liksom vi vill ha det här och vi vill ha det här. Och så ska man ju bli som politisk dragkamp där. Det är ganska svårt att gå in i ett samhälle och hitta en stor grupp människor som vill starta makten mm. eh, på samma villkor. Jag vill göra det kanske för att jag tycker att skatterna är för höga. Jag tycker att de skatterna är för låga. Mm. Hur ska vi överens? Jo, men Vi kan vara överens om hur vi ska starta makten. Det är det vi kan vara överens om. Men sen blir det konflikt. Eh, så att man går in i det här som. Fiender som kanske har ett resonemangsäktenskap. Eh, sen faller det när revolutionen är klar. Till syvende och sist bygger ju förändring på att några grupper personer ger upp sin makt. som de har haft. Man kan ju inte skapa ett rättvisare, mer jämlikt samhälle om inte vissa grupper också förlorar makten. Det är kärnan i modern demokrati. Någonstans. Att jag accepterar att jag har förlorat. Du får styra i fyra år. Och Sen kanske jag kommer tillbaka. Istället för att jag förlorade. Då ska jag nog kanske döda dig. Mm, mm, ja. mm. Men vad ska man säga? då? Är revolutionen lyckad eller är det, är det ett misslyckande? Det beror nog på vem man frågar. Och, så Det finns ju en, en ideologi som uppstår som konsekvens av revolutionen. Och Det är konservatismen. För att. Konservatismen blir en, in, en politisk inriktning eller ideologi och inte någonting som, som alla är överens om. Vad är konservatism? Det är egentligen, För att uttrycka det väldigt enkelt... Förändringar ska ske långsamt och organiskt, och helst inte alls. <laughs> och för de konservativa, under, så från revolutionen och ända fram till idag- så står franska revolutionen för för kaos, katastrof, elände. Ett våld, som ett övervåld. Medans, liksom, mer åt den politiska vänsterkanten så säger man att ja, det ska vara lite dåligt nu. och Det kanske är en del blodspillan och en del tumult, men på sikt så kommer det bli bra. Alltså Det, det finns ingen... Ändamålet helgar medlen. Mm. Mm. Och det, precis, och det man ofta glömmer bort är ju att- de flesta människor hamnar förmodligen någonstans däremellan. De ser att det finns något positivt, men vi vill absolut inte ha skräckvället och guillotinen. Vi vill ha idealen, men inte blodet. Det är någonstans det är de flesta landar mellan. Och så får de här två sidorna, vänster och höger, slåss om mitten över mm. jag är mest på den här sidan ni tycker om, eller jag är mest på mm. den här sidan. Det blir dragkamp om mitten. Och den dynamiken tycker jag man ser än idag. Att de flesta är inte på en eller andra laget, mm. men man tvingas in i de här lagen för det är de som styr spelet på något sätt. Så På det sättet så finns det ju tydliga spår av den franska revolutionen än i dag. Den här tittarfrågan lyder... Vilken roll hade kvinnorna i revolutionen förutom att de då fick kvinnotåget uppkallat efter sig? Jag är jättenyfiken på vad du ska säga. <laughs> alltså, kvinnorna är ju såklart med i revolutionen, men frågan är väl egentligen varför de inte har någon framträdande roll? Och Det handlar ju sin tur om hur man ser på historisk agens eller varför man ska skriva om vissa personer. Alltså, Kvinnorna hade inte särskilt mycket makt före franska revolutionen och de fick inte någon särskilt mycket bättre ställning under eller efter revolutionen. Men att de var svaga, att de var utsatta... Betyder det att de inte hade någon vikt? eller att att vi inte ska skriva om dem? Jag, jag tänker att Ett problem med revolutionen är ju att- Revolutionen är inte kvinnornas revolution. Men accepterar inte kvinnornas revolution. Männen som många, många kvinnor tycker att det här är deras revolution. För att Alla argumenten de har, människors lika värde, att, att låg som låg vi ska jämställa dem... De passar också på kvinnorna, och kvinnors situation. så de upplever att det här är deras revolution och så möter de en verklighet där de inte accepteras. på det sättet. Mm. Sen finns det vissa kvinnor som tar plats. Mm. Salongskvinnorna. Mm. Det finns en av de här fraktionerna i, i nationalkonventet leds i princip av en kvinna så att hon tar ju väldigt mycket plats. Hon får bara inte synas för någon annan. Mm. Och på så vis ser är det samma sak som i Marianne och det ja. 16. Så på så vis har ju inte revolutionen... Det visar ju också att revolutionen alltså med genomgripande samhällsförändring tar lång tid. Mm. Och att här ser man samma mönster som återupprepas. Mm. Mm. Det är en del av det gamla samhället de inte försökte välta över Revolutionärerna hade ju stora tankar om både klädsel och frisyrer. och, och sådana saker. Och en sak som var absolut nödvändig det var just att, man, att man också separerade kyrkan från staten. Kyrkan från vad människors vardag. Helt enkelt. Varför är det här en viktig del? Magnus? Det här är en viktig del för att eh, livet på 1700-talet och kanske ännu längre bak är så otroligt uppbunden i kyrkoåret. I idag har vi kanske kvar julafton, ramadan, judiska påsken och liknande högtider. Och De månaderna de handlar bara om den högtiden. på något sätt. Alltså uppladdningen, barnen tycker det är spännande. Och sådär. Men före 1700-talet, tidigt 1700-tal är det hela året som är på det här sättet. Nu väntar vi en nu väntar vi in Mickelsmäss, julafton, nu väntar vi in påsken... Nu väntar vi in... Så hela året är liksom en uppladdning till nästa fest på något sätt, religiösa fest, kyrkliga fest. Eh, och Det där måste man göra sig av med under revolutionen. Människor får inte behålla kyrkan och religionen i sin vardag på det här sättet. Man drar igång en, en revolutionskalender. Jag har en bild på den. här. Vad är det här? för något? Det ser nästan också lite antikt, lite romerskt ut. kanske. Ja, precis. Det, men det man försöker göra är att ta bort det här kyrkoåret och skapa en helt ny kalender med en helt ny tidräkning som vi har inte 12 månader bara tio månader. Det är tio dagar på en vecka, det är tio timmar på en dag. Man försöker ändra allting. Och det blir helt obegripligt för de flesta vanliga människor köper inte det Alls. Men man försöker officiellt i den franska staten så använder man det här. Och Det man gör är att man försöker ändra alla dagarna. Det ska inte handla om helgon. längre. Det ska inte vara de namnen. Utan, utan Månaderna de blir symboler för vad som händer under det året. På den här bilden har vi ju, är det floreal, som betyder blommor. Så då kan vi När kommer blommorna? Ja, men det är På vårkanten, april, maj. Ja, just det, ja. Sen har vi fruktigår. Frukt! Län. När kommer det? Tidig höst. Så Det finns en logik i allting. Mm. Eh, och Så långt säger jag med franska. jag säker de andra. franska. <laughs> det är den gemensamma nämnaren. Alltså det här månadernas namn med frukter och så. Det är ju också Den gemensamma nämnaren man kunde enas om, Alltså det är den, den livgivande naturen som ger namn åt månaderna. Det du beskriver är egentligen en typ av indoktrinering. Mm. Alltså, när man ska skriva sina brev, de som kan mm. skriva- de som skriver i sitt arbete och sin vardag... Alltså, de, de skriver de här nya månaderna, nya veckodagarna. Då man man, man får, tillåts liksom inte på, i någon aspekt av sitt liv eller i sin vardag att glömma revolutionen. Nej. Och på alla plan, det är väl det som är grejen- att det finns liksom ingen del av samhället de lämnar åt slumpen här. De vill, de vill peta i hur man avrättar folk, det ska vara mm, mer rationellt. Det. Det. Vi ska ha en ny religion, och vi ska ha en ny kalender- Och vi ska, vi ska hälsa på varandra på nya sätt, vi ska ha nya frisyrer. Nu ny tidräkning ny också, tidräkning. republikens första år- ja. oh, när man avskaffar monarkin. Mm. Inte Jesu födelse, utan... Ja. Så det är svårt när man läser brev, man måste räkna om- och ibland så skriver de båda för att vara säkra- varför är det här källmaterialet så talande just för, för franska revolutionen? Då? Alltså det, det här är ju en del av ett oerhört rikt bildmaterial som täcker allt möjligt. Och så, mm. så, så Man upp ett pussel av alla de här små delarna. Här till exempel ser vi att ja, men De vill ju skapa en helt ny värld. Men som du sa, det, det är antika avbildningar. De här bär inte samtidsklänningar. Utan det här mm. är antika ideal, pastorala ideal. Är det Och det handlar om synen på kvinnan. vilken kvinnans roll handlar det, om. Men det handlar också om. om att det det Men finns saker i det förflutna man vill behålla. Antiken i det här fallet. Och Det finns saker man vill göra sig av med. Aristokratin, kyrkan. Men för Antiken var bra, eller hur? Antiken bra. Det var det goda samhället. Mm. Hör ni, tiden rinner iväg. Är det nåt mer som ni känner att det här det vill jag tillägga gällande franska revolutioner innan, innan vi tackar er? För mig är revolutionen nog en, en historia om både hopp och förtvivlan. Liksom, det, det finns något djupt mänskligt i revolutionen. Det det är väl det Jag alltid tar med mig. Att jag, jag känner för mycket för de här människorna, både offer och förövare. Och Vad säger du, ni? Ja, och det är också... På något vis, en berättelse om hur svårt det är att göra förändring. Alltså det gör oss ödmjuka. också. Att det, är, det är väldigt, väldigt svårt och att det kanske ska få ta tid. Det kan vara farligt. Och farligt ja, precis. Tack så mycket, Mio My och Magnus, för att ni kom hit och, och fördjupade er med, med oss kring det här med franska revolutionen. Och tack för att ni tittade! Hej då!